First of all, I say gratis till no shopping for the 3 points. I think that I don't think anybody that watched the game would say that the scoreline was wrong or incorrect or undeserved, because I think no shopping were at least 3 goals better than us today. We were very, very poor. I felt that we started the game with some enthusiasm and first 5 or 6 minutes I felt okay, we can try to get control of the game, but we rush our attacks. We take one attack down the wide area and we give the ball away and give them 2-3 transitions, and I think after that then they started to take control. And of course no shopping, I said it last week, is one of the best teams, if not the best team in Allsvenskan, to be able to keep the ball. And and when you play against the team that plays on Thursday night, you want to have the ball and make them run. And it by the end, it looked like we'd played on Thursday night, not them. I thought they played with enthusiasm. They pressed us extremely well. We were not brave enough to play through the pressure. And it's disappointing because in some moments during the home game, certainly last week, we showed our capabilities both with the ball and bravery to play out and through and try to control games. But to transfer that to the away arena is something that we have to be much better at. And, you know, of course, it's very poor to concede 2 goals with about 30 seconds apart right before half time and then one directly after half time. But I have to be honest that, you know, they had good chances before that as well. So, you know, I think we got what we deserve today. And I think, it's a disappointing day for us. Yes, det var en alldeles strålande IFK Norrköping-match. Det var ett lag som spelade osjälviskt. Vi tränade igår. Vi tycker inte vi har kunnat kontrollera matcherna på ett tillfredsställande sätt tidigare. Det kunde vi justera ganska snabbt under gårdagen, och det såg vi idag att det gav jättestor effekt där ute. Vi tycker att vi över 90 minuter är vi väldigt, väldigt bra. Första 3 minuterna så är vi inte inne i det. Sen är vi bra egentligen genom hela matchen. Vi har ett högt, tufft, aggressivt försvarsspel. När inte det går så faller vi hem och kontrollerar det på det sättet. Men framförallt så passningsspelet och löpviljan och hela tiden offra sig för lagets bästa gjorde spelarna helt fantastiskt idag. Men länge sedan vi var så här bra. Jag tror det är det absolut bästa 90 minuterna vi har gjort detta året. Hur viktigt var det att få utdelning på kapitalisera på målchanserna för att Europaspel och dubbelspel och allt det? Jo, absolut. Det är ju samma mening som man säger att det var den bästa matchen, så är det länge sedan vi har kunnat spela av en match på det här viset med. Det var länge sedan vi hade en sån här komfortabel ledning när matchen går mot sitt slut och vi kan spela på resultatet. Så det är viktigt i den här tiden vi är inne i, där vi har en ny match på torsdag. 3-4-3 uppställning mot 3-5-2 senast mot Östersund. Nej, jag tror inte att det har med just uppställningen att göra, utan det är mer hur vi balanserar laget på ett bättre sätt än vad vi har lyckats åstadkomma både mot Östersund borta och matchen här senast mot St. Patrick's. Ser du en annan bestämdhet i både tanke och idag? Ja, alltså beslutsamheten över 90 minuter var länge sedan så. Det vinner tillbaka otroligt många bollar och det finns ett glöd i spelarna som vi har letat efter, och det har funnits, men det har inte funnits i alla samtidigt, utan det har funnits några där och några där, men nu tycker jag att alla verkligen ställde upp och körde. Kommer det som en konsekvens av något, eller just på grund av att ni får två snabba mål? Nej, jag tror inte det. Jag tycker inte att målen har målen har betydelse för utfallet, och framförallt det sista tredje målet gör ju att matchen faller över helt till vår fördel, men jag tycker vi är bra innan målen också. Ser du något i lagsammansättningen som kan ha lite
Alltså, det är svårt. Ja, alltså det är ju spelare som har förtjänat att spela. Men skulle jag peka ut någon som varenda en spelare spelar väldigt, väldigt bra idag. Det var ingen som föll ur ramen och alla var bra samtidigt. Och det har vi kanske saknat tidigare. Filip Dagerstor har spelat samtliga 16, kontinuitet. Ja, jag tror inte jag har sett han bättre än vad han var då någonsin. Det tror jag inte. Så kan man säga. Vad gör ni nu? What are you doing now for this game? Well, we go back to Östersund. No, we've lost games before, and it's a process every week. So, you know, 1 week ago we were satisfied with a result, and then we worked towards a new game, and now we have a lot of things that we need to be better at. But, you know, each game you just break it apart, and we just said we have to be quite honest with ourselves in every aspect. And then, you know, we play Malmo next week, so we have to be, of course, better through the training process through the week to work at that, and it's a new game. So, you know, we do the same if we win or lose. We analyse it and then work towards the next game. So, what's your opinion of Norrköping? And do you think they are underachieving this season? No, it's I can tell you that it's that last season was a fantastic season, and we were here last year and they played fantastic against us, played some great football. But of course, I think there's many good teams in the league, and sometimes in games you don't get exactly what you deserve. I've watched Norrköping play in games where they haven't won and I think deserve to win, that the football merited more. But it doesn't always work like that, and result is not always an exact science to the performance that you put in. You know, today it was, for sure. They deserve to win and we deserve to lose, and they play games the same as we that I feel has been good. I've watched Norrköping play well and not take 3 points, but, you know, I'm sure by the end of the season the table tells its own story, and also it's not easy to go through the Europa League, and that's a new process that now the club is working towards. So for me, it's I would say not at all. Do you think Norrköping playing like this could be a threat in the end of the season? Of course, yeah. Absolutely. There's a lot of games and a lot of football to be played. We've just turned the season from halfway, so you know, I think Norrköping have got the capacity to once again be right at the top, certainly if they play like that. But I'm sure Jens wants to be in Europa League, and you know, to balance the two is also a challenge, and everyone has to respect that, I think. So that's how I see it. Will you do changes for the game for the league? I think so. Yep. The importance of rotation. Tredje på engelska och svenska. I'm just polite to you. Yeah. No, you don't need to be. Dels sorterar vi lite innan matchen idag, och sen tror jag att ni har uppmärksammat att det sker lite byten snabbt. Det är också en del i rotationen som kommer och som måste till. Men jag kan inte redogöra för alla tankar som sker innan man tar ut en startelva och hur man tänker om rotation till nästa match. För att det kan vara så att på torsdag så vaknar någon spelare som känner att jag känner mig inte riktigt hundra. Det där är tufft och hela tiden får man ha känslan med sig. Idag föll det väl ut. Hur känner gruppen hanterar det här bra nu? Dubbelspelet är nytt för många. Ja, absolut. Men vi har fler som har gjort detta tidigare än vad vi hade förra gången vi var i detta. Utan det är några som har varit utomlands och spelat den här typen av matchintensitet som gör att det blir lättare. Sen tror jag att vi är mycket mogna idag som både som lag och individuella spelare. Vi är bättre på att förbereda oss, bättre att ta hand om kroppar och huvuden. Och jag tror vi i ledarteamet är också bättre på att läsa av vad som kommer skall och så vidare. Men det är inte lätt, det ska vi också ha med sig. Men vi älskar situationen. Tack så jättemycket. Tack. All the best, Jen.